Team Westholm TV, tur 3, 10 oktober. Solen har börjat komma fram lite här och filma lite över ängarna här. Först här kommer 2-årig Country fram. Och här efter kommer 3-årig George Brown Zone som tänkte debutera på Romme nästa fredag. Kommer 3-årig Borazakte Kasi. Här kommer 9 Points Ariel som siktar på Romme nästa fredag. Här kommer Balzacte Châtelet. Här kommer 2-årige Musical Man som gör sin tävlingsdebut på Karlstad på måndag. Ska bli spännande att se var han står någonstans. Här kommer Copy Made. Här kommer Dream Trotter. Kommer Peter Magnusson med sin ögonsten Karambol P. Här kommer Natural Wonder. Här kommer 9 Points Charlie som är igång och tränar igen efter ett längre uppehåll. Här kommer Time Machine. Som kommer att smyga sist här då. Det är Cosmolite som kommer.